vídeos. Cola. Cola. Lilla spelhörna. Ses på gång. Livestream. Lite tryckt. Spela lite. Jävlar. Jag spelar åt dem, men det kan vara lite laggigt. Laggigt. Shit. Det var inte så bra. Ja, ursäkta. Bara för att jag kollade bara på kameran. Han kör med min AWP. Och då var det hejdå för den här videon, så hejdå.